SpaceWalk Internal är ett rengöringssystem för höga höjder inomhus. Det är konstruerat för att enkelt ta bort damm och smuts från alla typer av lokaler, inklusive skolor, teatrar, lager och alla anläggningar om har svåråtkomliga städytor på höga höjder. I den här videon ska vi titta på stegen som krävs för att montera ditt nya rengöringssystem och börja använda det för första gången. Innan du startar bör du förbereda en säker arbetsmiljö för dig själv och utrusta dig med lämplig personlig skyddsutrustning. När du har gjort det är du redo att börja montera systemet för första gången. Det första steget i processen är att ansluta ditt valda munstycke till ditt dammsugarhuvud. Våra interna system levereras med ett antal olika dammsugarhuvuden och tillbehör för att tillhandahålla en rad vinklar och alternativ för rengöring på hög höjd. Var noga med att välja den lämpligaste vinkeln på dammsugarhuvudet så att du så enkelt som möjligt kommer åt området som du vill rengöra. För att fästa dammsugarhuvudet på röret, riktar du helt enkelt säkerhetslåsknappen mot motsvarande hål i röret som du vill koppla samman och skjuter det på plats. När du har kontrollerat att ditt valda huvud och munstycke fungerar för att komma åt det område som du vill städa, kan du börja montera dammsugarrören till dammsugaren. När du rengör med det interna systemet, det finns i allmänhet två huvudmetoder för att montera resten av ditt stolpsystem och flytta det på plats redo att börja rengöringen. När du städar på lägre höjder med få antal rör kan du koppla samman dina rör på golvet för att nå önskad räckvidd. Anslut sedan slangen till din dammsugare och fäst den andra änden av din slang i botten av rörsatsen med låsmanschetten. Du kan nu lyfta dina rör för att börja städa. För operatörer som städar på högre höjder rekommenderar vi att man använder ett alternativt tillvägagångssätt, nämligen att ta hjälp av väggar och andra ytor för att bära upp systemets vikt. Här föreslår vi att användaren stödjer rören med hjälp av väggar eller balkar, innan man matar in ytterligare rör underifrån, ett i taget. Säkert fästa var och en med säkerhetslåsknappen. När de sammankopplade rören når önskad höjd kopplas slangen med hjälp av adaptern till det understa röret och därefter till dammsugaren. Slutligen, när alla delar av systemet är ordentligt säkrade på plats och du är nöjd med att det är säkert att göra det, kan du nu slå på din dammsugare och börja städa. Du är nu redo att börja arbeta med ditt SpaceWalk Internal för första gången. Om du har köpt ytterligare tillbehör till ditt system, som exempelvis Bärselen Space Suite eller Explorer Extreme Camera System, så har vi utbildningsvideor även för dessa. Titta gärna på dem innan du börjar att använda utrustningen.